Okay. Jo, så hva er det du skulle gjøre det om hesfer? Jag vet inte också bara. Akkurat. Jag alltid hesfer skulle vi vara mer experter ut. Alltid hesfer skulle vi fokusera mer på detaljer och fokusera på bakgrund och fokus och då. Röna vara bättre filmgörare. Okej. Åh nej! Tär han legend what? Legendariske Mikael. Mitchell. Det var galt du. Men vad för film vad vet jag i? Okej, så tar du så först sen här ska du frätta ut näckna mun. Ja, men okej, men Böliga. Okay, action.